Här kommer ett förslag till en lösning på uppgift 7.43 i fysikboken. Vi har ett kopplingsschema här. Vi har en resistor, vi har en spänningsgivare, någon form av batteri förmodligen. Vi har tre stycken, väl, mer intressant är kanske de här två kondensatorerna. En kondensator här och en kondensator där. Och sen har vi tre stycken ampermätare. Vi kan ju faktiskt sluta den här kretsen också så att det går ström runt här. Så har vi tre stycken frågor här. Den säger att vid ett visst tillfälle så visar den här A1 att det går 120 mikroampere. Det betyder alltså flyter ström åt det här hållet med 120 mikrokolomb per sekund. 120 mikroampere. Och då frågar man hur mycket visar A1 i samma ögonblick. Så vi kan börja med den frågan. Vi tar här uppgift. Tar och byter färg till vitt. Uppgift A. Och då kan vi fråga oss vad som händer här. Den här kommer laddas upp med positiva laddningar. Så jag sätter lite plus här. Plus. Och då kommer den motsatta sidan av kondensatorn här laddas upp med minusladdningar. Det betyder att vi har en ström som går vadå? Hitåt. Nej, kan det stämma? Jo, det kan man göra faktiskt. Och vi får minusladdningar på den här. Jag tänkte säga tvärtom, men det rusar alltså elektroner från den här sidan hit bort. Och så samlas massa elektroner här. Och här blir det istället positiva laddningar, det vill säga frånvaro av elektroner. Elektroner som saknas. Och här blir det ett överskott på elektroner. Och det betyder, här blir det negativa laddningar. Det rusar ström åt det här. Det rusar elektroner hit och strömmen går åt andra hållet. Så ska vi tänka. Så strömmen går uppåt här. Här går den höger och här går den ner. Och sen hit till minuspolen på batteriet. Så, och vi kan konstatera att för varje laddning som kommer in här så kommer det en negativ laddning här. För varje positiv laddning här. För varje negativ laddning här så kommer en positiv laddning här. För varje positiv laddning här så har vi en negativ laddning på andra sidan. Vilket betyder att strömmen här måste vara lika stor som strömmen där. Och till slut, efter allt det här resonemanget, så kan vi då skriva ner att A3. A3 visar samma ström som... Oj. Samma ström som A1. Som A1. Det vill säga... vad hade vi? 120 mikroampere. Mikroampere. Kan jag knuffa tillbaka här kanske. Sådär. Det var ju relativt enkelt. Då tar vi nästa uppgift. Uppgift B. Hur tänker de här då? Hur mycket visar A2 i samma ögonblick? Det har vi redan gått igen. För varje positiv laddning som hamnar här så hamnar en negativ laddning där. Vilket betyder att... Nej men vet du vad? Jo, den här strömmen går ju åt det här hållet också. Shit, jag rör ihop det med de här hela tiden. Men vi har ström som går åt höger här också. Så att A2 visar också samma sak. A2 visar också... 120 mikroampere. 120 mikroampere. Markera strömriktningen vid var och en av ampermetarna. Är uppgift C då. Då kan vi... Ja, det är lite här uppe. Det blir lättast. Strömmen går åt det här hållet. Här går strömmen hitåt. Det samlas plusladdningar här borta. Då går strömmen ditåt. Och här nere så går det dras bort plusladdningar härifrån och in hit. Så att den här blir negativt laddad. Då går strömmen neråt. Då kan vi skriva någon sorts svar på det också. C-bild. Så. Hur stor laddning har den vänstra kondensatorn jämfört med den högra? Den sista frågan här, det är uppgiften. Och så sa jag innan, för varje positiv laddning som kommer hit så har vi en negativ laddning som hamnar där. Och för varje negativ laddning här så har vi en positiv laddning här.
Och samma sak att det kommer lika många negativa laddningar här. Så vi har lika mycket laddning på de här olika. Kan vi se om vi kan sammanfatta det. Det har lika stor laddning. Stor. Oha, hjälp. Jag är inte van vid den här ännu. Nu ska vi se där. Stor laddning. Laddning. Där. Och då är den uppgiften. Tack för den här gången. Vi hörs och ses igen. Hej.